Jörgen, vi går rakt på sak. Vad behöver HIF göra för att vinna matchen imorgon? Vi behöver höja kvaliteten ett snäpp till i vårt offensiva spel. Vi ska ju göra mål. Det betyder att vi behöver ha ett ännu högre tempo i vårt passningsspel så att vi skapar mer målsituationer. Vi behöver ha ännu mer löpningar in i straffområdet när det är osa lägen. Och rent generellt så behöver vi ha lite mer framåtlutat lag. Det var väl speciellt med den här matchen att det blev så väldigt viktigt med att på hemmaplan då inte släppa in något mål. Så det är väldigt svårt den här balansen hur mycket man ska anfalla och hur mycket man... För man vill inte liksom tokoffensiva så få två kontringar i röven och så är det 0-2 och så liksom hela matchserien avgjord. Och när det då blir så att det blir 1-0 till dem på en sån sket hörna efter 6 minuter så blir det ju ännu mera prägel på att vi måste göra mål men de får absolut inte göra ett till. Den där balansgången är inte helt enkel. Jag tycker gubbarna klarade den ändå ganska så bra. Men självklart är vi inte nöjda med vår offensiv. Vi hade ju knappt en målchans. Så att givetvis är det så att vi behöver ha ett högre klass på hela vårt offensiva spel. Samtidigt så är Halmstad extremt skickliga på att försvara sig. Och gör det väldigt bra. Så att det är inte bara vi som har svårt att skapa målchanser mot dem. Då. Men nu blir det lite annat case i nästa match nu. Måste vi göra mål så nu behöver vi gasa på lite mer. Kanske inte jättegasa från start men successivt efterhand och speciellt under andra halvlek när vi måste. Om vi måste göra mål då så får vi liksom, då är det inget att be för då behöver vi trycka på mer, ännu mer på gasen kan man säga. Vad det som man väntade sig av Halmstad eller vad säger du? Ja, jag tycker matchen var väldigt mycket så som vi hade förväntat oss. Jag tror inte att de var nog inte överraskade speciellt mycket av oss och vi var ju inte speciellt överraskade egentligen någonting utav dem utan det var ju ett ställningskrig egentligen, en boxningsmatch utan något läge för något knockoutslag överhuvudtaget. Det var ju knappt några målchanser då. Men de är aggressivare och tuffare och vi är för softa på den hörnan och det lyckas ramla ner en boll framför en blå spelare som gör mål. En kombination av för vår del oskicklighet och lite otur också. Och det är klart att där får de ju en drömstart efter 6 minuter. Och en lite energi och självförtroende och tappa lite respekten över det här bottaplanspelet och vi går ner oss lite grann. Sen tror jag att det fanns från början på matchen så kändes också en viss temposkillnad där de kommer från Allsvenskan och precis har spelat en match mot Malmö borta i väldigt högt tempo och de har spelat i det tempot hela säsongen. De sista matcherna de har haft här, AIK och Elfsborg, har varit högtempomatcher. Och vi har då kommit då från Superettan och där är det ett annat tempo. Det kändes som att de hade det i sig i början på första halvveck. Och det tog väl nästan en halvtimme för oss att komma in i ett högre tempo. Då. Men nu har vi liksom vant oss vid det och förhoppningsvis så kan vi starta på scratch i nästa match. I den delen då kan man säga. Sen är det rent generellt att vi behöver liksom våra prestationer måste stå upp ett snäpp för att vi ska kunna vinna mot Halmstad. Så enkelt är det. 2 dagar mellan matcherna bara. Mm. Vad hinner man ens göra på de här 2 dagarna? Vi har ju använt dem då till att igår körde vi ren rehab med de som startade matchen. Liten light fotbollsträning med de som var så här, bänkspelarna och de som hoppade in då. Idag har vi lagt en hel del tid här i analysrummet och tittat på väldigt mycket klipp. Och både utifrån vad som hände och vad vi vill ska hända och inte ska hända förra matchen men också vad vi vill ska hända i nästa match. Så vi har kört ihop kan man säga matchgenomgången och analysen för förra matchen i ett paket då kan man säga. Och det har vi liksom, så vi har lagt nästan mer tid här i analysrummet än vad vi har lagt på planen. Sen hade vi en ganska light träning då på gräs där vi fick ha lite kul och köra lite kvadde, känna på några taktiska detaljer men mest energisparande träning.